Oj, ja. Är det rätt eller? Ja, det är rätt. Shuva Hendish på Redline, del 6 kanske. 6 tror jag det. Vi älskar 6 här på Redline. Läng till. Vi älskar 6 här på Redline. Nej, utan vi gör musik. Och det här är välkommen till Redline del 6. Och det här är vad vi gör. Anledningen att den här EP:n finns är för att vi spelade in den under en period då jag först separerade från min sambo. Sen separerade Aki och Stor gjorde slut med sin tjej. Så när alla var färdiga och gick hem för dagen så stannade vi kvar här och gjorde musik som en slags terapi. Idag har vi en EP helt plötsligt. Från det att vi inte hade någonting att göra och alla var deppiga och hängde här i studion. Ja, vi testar då. Ja. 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 Men jag vill passa på bara. Det känns som om alla här och bara sliter i den studiotid som finns. För att alla måste göra klart sitt shit. Jag måste komma på lite skits. Jag måste göra lite intron, outron, mellangrejer och sådär. Och det är där jag behöver hjälp från Masse. Sådär. Så att jag måste catcha han när han är... inte håller på med någonting och sen bara sätta mig och snacka lite. Jag kan köra den delen först, men man måste hitta den där balansen. Samtidigt som jag tror på mig själv för mycket så måste man inte heller ta något för givet. Carlito! Vad ska du göra? Vad gör du här? Bor här? Du får nu besöka. Rebexen på Redline, de tror att de har tagit över här. Gå på oss äldre. Bror, klart du har tagit över. Jag har ökat lite här idag. Han ska lägga en vers, eller två verser på en låt som han planerar att göra med Ison. Och vi får se om Alex lägger på det. Ja. Jag föddes ensam, van med den känslan. Alltid varit själv, det är jag mot världen. 24-7 på min ramp och är en själ som vill glänsa. Hatarna älskar. Dra dig ner till deras lama led, för de är vana med att ingen klarar det. Se och lär dig en krigarsjäl, låt mig visa vad det innebär. Solidaritet som är fel, för jag vet att det är fel att bete sig egen kär. Regeln är, dela med, men var försiktig för de egna är. Oftast de som säljer dig, bland dem en judas döljer sig. Är det fest så jagar dem, har du noll så klagar dem. Ringer till din lund. Du provar så länge du behagar dem. Det är en ensam värld. Kan kännas ensamt här. Jag filmar, bror. Filmar du eller? Ja. Okay. Jag blickar bakåt till tiden då jag var barn. Jag leker inte gammal, fortfarande barn. Jag har gått igenom mycket men ändå har jag det bra. Fortsätt bara, kör. Du måste späda ut den lite, det är för mycket vatten nu. Du måste koka ut vatten. Vet, ibland kom du med några dagar här och där som var så. Ja, speciellt den absolut sista. Där kändes som att du kommer mest rhymes som inte jag väntade mig riktigt sådär. Kör, bro, kör. Innehållsförteckning för skit och där var du med. Jag vet inte hur mycket av den här vi får släppa än eller så, men det kommer nog bli en single video av den här. Måste checka. Wendish! Vi är alla samma folk. Varför ska vi hata? Vi är bara ifrån olika platser, går emot olika håll. När det kommer, vem kan stoppa våldet? Spelar det någon roll? Vet inte vem som har fått mig att tro att det ställen vi bor i två gör det annat än samma som dig. Samma som dig. Vi är samma som dig. Ska vi släppa den här som en singel? Det är den hon gör om. Vem då? Hon. Är det sant? Ja, det är sånt här som vi inte får säga. Den här släpps inte i januari, den här kommer vi göra en singel av nu. Ja. Tillsammans med den andra du hörde. Men du menar programmet kommer släppas i när allting är inspelat alltså? Men hon gör om den här till sin grej. Så det ska bli jävligt intressant att höra den idag. Vad kul.
heter Malin Ny och jag spelar i fjol. 4 eller 5 år sedan. Det var något projekt med Gustav från Mandel. Man ser sig när jobbar med en så himla cool. Och lugn och strategisk. Så vad händer på Redline? Alltså. Har vi såna grejer på gång? Såna grejer? Ja. Det vi gör, vi spelar in Thor Radio Skits på grabbarnas nya mixtape. Redline is for the children. Vilka olika karaktärer kommer vara med på mixtape? Jag tror det kommer vara med någon sån här, eller kommer vara lite sån här tjackig snubbe typ. Och sen det kommer vara Mohammed Jadar. Väldigt viktig, intressant person. Och sen vi har Demba. Han är jättebra, men vi får inte visa hans ansikte för vi dödar karaktär. We got a British guy, yeah? Hell yeah. Tough guy, eh? She fucking talking to me. Och sen är vi även biorösten. Som har biopremiär. Whenever the fuck ever. Du är jävla feta grejer som feta rov. Och det är då, eh? Och det är då. Tjo, Nico här. På besök på Redline. God match på lördag, vi spelade in och gjorde ett reportage för Expressen. Passade även på att hälsa på er, hälsa på grabbarna och tjena här. Fantastisk miljö att vara i, det här det händer, jag tar med mig det. Kommer kraftfullt på lördag. Tja, det är Simon Monserrat här, a.k.a. Daniels brorsa, Daniels pappa, var med mina söner som är musiker. Jag har varit här i Redline nu och lagt lite slagverk och flöjt till Daniels skiva som kommer att bli grym. Det är mord vi talar om. Boom! Tung det här Farid, man. Bästa Farid. Tack så mycket att du kunde lägga på skivan. Jag uppskattar så mycket. Det är en helt ny bit och en helt ny refräng med det samma tema. Linda har det värsta där. Kommer jag själv skiva. Ja. Vi får se, vi har sagt om historia så de som är med, de är med. Om inte folk hinner hittills, låter det klart om det blir, då är de inte med. Men Johan kommer idag tror jag. Och Dianco kommer idag tror jag. Jacko är fett sugen på att vara med på det här, men om man hinner. Kalito han är här varenda dag, men jag vet inte om han har skrivit något. Bara äta lunchresterna. Ja. Jag älskar att äta med små såser så där liksom. Ja. En gång hade jag sin thailändska såsflaska. Ja, men alla visste det. Jag har alltid visste det. Jag är José David Hildebrand, tunnelbanekonstnär, labyrintomslagkonstnär. Jag har gjort säkert 15-20 omslag. Ja, jag hoppas att det blir många fler. Alla tycker att man ska försöka. Jag heter Camilla och jag har fotograferat. Vi kan börja så här då. Fota honom. Ja. Jag är Linn och jag är här och hänger i Redline-studion. Lagt körer på en Ali Wan-låt och en Mohammed Ali. Även på en av Stors och Akis nya låtar. Sjöng jag lite där. Så det är alltid trevligt, som vanligt. Mycket bra musik på gång här. Jag vet inte om det var riktigt... Det kanske funkar. Jag ska berätta en skön grej. Kolla, man ser lite ninja. Han har sådana japanska ögon. Det är därför han är så smart. Det ser ut att jag har en kalsong på dig. Vi löste graden, distanserad från normen. Att fatta det svart på vitt har hänt mig 300 gånger. Min plats i vår hierarki, likt alla dom från betongen. Vi faller tillsammans med domino och hanterar sorger. Det är vårt fucking liv, här är vi. Krullis på juleweed och Hennessy. Skiteri, mitt liv är trubben men är carefree. Det är min stil, kom lär dig bubben. Bebbe har varit tvungen för kungen släkar på tronen. Och jag är hungriga ungen, stick upp, ringer på luren din gäst.